したね。Jo, jag hörde kraftskratt. Filma sen med din systemkamera nu. Jag har inte in några låter in. Oh. Bort! Två headshot, det var ganska nice. Men jag siktade inte på dig, och det var så roligt. Röd? Det var så värst. Vad är den där? Den var blå. Nej, alltså, nu lyser inte den någonting. Prova.